Hei bloggen, hoppas allting är jättebra med er och att ni har haft en fantastisk dag. Själv så är det något barn är på dagis och tillbringar just tillfället tid hos min syster. Och många av er har utgått sig till skolan. Idag händer det inte så mycket faktiskt. Jag tänkte mest passa på att säga att ni alla är jättevärdefulla som ni är och låt ingen trycka ner er och säga någonting annat. Det kan vara jättesvårt att inte lyssna på folk som är elaka, men försök verkligen att inte göra det, för när folk inte ser att ni bryr er, då är det inte lika kul längre. Men ser folk att ni blir ledsna och att alltså det gör effekt, då tycker folk det är mycket roligare. Så försök vara starka och håll ihop. Ser ni någon som är ledsen, så gå fram till den istället för att gå ifrån den. Jag brukar tänka så att tänk om det var jag. Tänk om det var jag som var slagen. Tänk om det var jag som var retad. Tänk om det var jag som mådde dåligt. Tänk om det var jag som inte hade några kompisar. Och det skulle jag ju inte själv vilja vara med om. Därför skulle jag heller inte göra det mot någon annan. Hade alla tänkt så hade det inte funnits mobbing innan. För i mina ögon så är man inte cool om man gör illa en annan människa. Många ser upp till coola människor liksom. För grejer de gör som är fel. Det blir mycket coolare att se upp till någon som gör rätt. Ja, jag får det jag tyckt. Så jag tänkte mest bara påminna om att ni alla är bra som ni är. Jag kollar också på Kik och det är jätteroligt att så många går tillbaka till våra inlägg och tittar. Det är jättemånga som går tillbaka, flera och flera inlägg tillbaka, vi har ju rätt många inlägg. Men bara för att titta på något specifikt inlägg, och det tycker jag är jätteroligt, för det visar ju faktiskt att vi har gått ett bra inlägg. Och sådär. Sen så har jag en hälsning från Jussa också. Hon jobbar just nu, men det är folk som brukar skriva ibland att de har sett oss på ett visst ställe eller gått förbi oss eller sådär. Och det hade varit jätteroligt om ni kom fram och sa hej. Ni behöver inte vara rädda, för vi är inga farliga människor. Vi är precis som alla andra människor. Ingen är bättre och ingen är sämre. Så är det. Vad ska jag möta upp? I fredags så fyllde min son 2 år också. Det var spännande. Han fick trummor, så ni kan tro att det låter av hemma. Ja, men det var väl vad jag hade att säga. Nu har jag ju liksom tappat det här stinget lite, så ni får gärna kommentera här nere vad ni vill att vi ska prata om, så vi får upp en bra stämning på bloggen igen. Det har varit superkuligt. Och så har det jättebra. Så hörs vi sen. Puss, hej.